nu ska vi börja invigningen. Nu är klockan 13:55 och vi har haft vårt traditionsenliga mingel i 30 minuter. Och då ska jag be att få hälsa er varmt välkomna till denna underbart strålande sommardag. Här till Konst i Gryt. Och det är med väldigt stor glädje som vi nu inviger årets utställning på Konst i Gryt. För det är Erland Kullberg som är konstnären i år. Och vi har kallat den här utställningen för Färgen och hela härligheten. Det är namnet på den bok som Staffan Kullberg har skrivit om sin bror. Färgen och hela härligheten. Och det kommer ni att förstå och se när ni ser utställningen, varför den heter så. Och Staffans bok finns naturligtvis inne i kaféet. Erland Kullberg gick bort för ett år sedan. Och det här har blivit en minnesutställning. Kanske mer än någon annan utställning. Han hade ju hundratals utställningar under sin levnad. Men det här har mer och mer fått karaktären av minnesutställningen. Och på ett sätt som jag tror inte man har sett tidigare. Och det har åstadkommits genom att Staffan Kullberg, hans yngre bror, har varit curator. Det är han som har gjort urvalet av målningar och teckningar. Och det är han som har gjort den fina hängningen här inne, som ni ska strax få se. Och en del av målningarna och teckningarna är inte visade tidigare, då de spänner från tidigt 60-tal till sent 90-tal. Dessutom, fullständigt unikt, så har hans hustru Ann Grill, som är scenograf, gjort något som vi har kommit att kalla för Erlands fik. Det är kaféet här nere som ni också ska titta på. Och Ann har gjort ett fullständigt strålande researcharbete. Här finns fragment ur hela Erland Kullbergs liv. Och i det kaféet kan man slå sig ner och sitta länge och lära känna Erland Kullberg också som människa. Sen vill jag också tacka en del personer och företeelser. Först och främst tackar jag alla våra medlemmar. 150 medlemmar i Konst i Gryts vänner. Utan er skulle det inte bli några utställningar överhuvudtaget. Så känn er uppskattade. Ni behövs verkligen. I år har vi också, jag ska inte säga överraskande, men ändå andra att tacka. Nämligen Gnesta kommun, som har gett ett generöst bidrag till den här utställningen. Lider Inlandet, som är EU:s fond för utveckling av den svenska landsbygden. Och det kanske inte Erland Kullberg visste om, att han så småningom skulle komma att bli ett inslag i utvecklingen av den svenska landsbygden. Men nu är han det. Så Lider Inlandet har också varit väldigt generösa i år. Och detta har gjort att vi har kunnat utvidga lokalerna. Nu har vi det dubbelt så stort. Och det betyder att vi kan visa dubbelt så mycket konst. Och det är fantastiskt roligt naturligtvis. Och då måste vi också tacka våra hantverkare som har gjort detta möjligt. Det är Thomas Karlsson förstås, vår hovsnickare som har byggt det mesta här överallt. Thomas, var är du? Bakom äppelträdet. Och så är det Annette Lagerfeldt som har målat. Och så är det Lasse Nygren som har varit, där står du, som har varit smeden här inne och gjort fina järnräcken. Så vi är också väldigt tacksamma mot er. Och fint har det blivit, må ni tro. Det ska ni få strax få se. Vi gör ju alltid så här. Vi har ju mycket nya medlemmar i år, så jag måste säga. Vi gör alltid så att man får inte komma in och titta efter en halvtimme. Först ska man mingla.
Och sen ska man lyssna på en invigning, sen får man titta. Så att spänningen är på topp när man äntligen öppnar dörren. Jag kände inte Erland Kullberg. Men man såg honom ju i olika sammanhang. På vernissager och utställningar. Och han var särskild. Ikonisk och mytisk. Och mycket särskild. Nu har jag lärt känna honom genom arbetet med den här utställningen. Och det har varit fantastiskt. Det är inte svårt att bli helt förälskad i den mannen. Han kallades Övermålaren. Och det är ju också namnet på den film som vi har inne i kaféet. Övermålaren, som Anders Widhoff har gjort. Och visst är en del av hans målningar tunga av lager på lager på lager av färg. För så arbetade han ofta. Men Övermålaren, det är ju också den översta målaren. Målarnas målare, konstnärernas konstnär. Och när han var som bäst så var ingen hans like. Så låt mig än en gång hälsa er varmt välkomna att möta Erland Kullberg, konstens egen rockstjärna.
Ja, tänk om Erland hade hört det här. Han hade blivit alldeles, tror jag, tagen. Och det är klart att han hörde det. Hur skulle han ha kunnat missa det förresten? Han var ju inte döv. Det har varit så spännande att arbeta med den här utställningen, ska jag säga. Roligt och omskakande och lite grann av ett sorgarbete tycker jag också för mig. Att man kommer honom ju väldigt nära med hans måleri, med hans målningar, också det fysiska i dem. Det är ett år sedan drygt nu, som Barbara sa, som han gick bort. Då hade han kommit till Björnlunda på sin livsstig. Och han kom från en sjukhusvistelse och till Ekhagens fina äldreboende i Björnlunda, någon mil härifrån. Och vi var väldigt glada över att ha fått honom på så nära håll, vi som bor i Stjärnhov. Och vi firade hans 81-årsdag och han sa när han kom in i det här rummet, äntligen hemma. Det tyckte vi lät härligt. Men sen så gick det bara 9 dagar och så tyckte han plötsligt tydligen att det fick räcka, att det var färdigt så. Och så dog han mitt i arbetet på en teckning, en spröd och vacker teckning. Och så var det. Så var han borta för oss. Men som tur var så finns ju allt det här kvar kring honom. Alla minnen och historier. Vi tänker på honom nästan varje dag och vi skrattar mycket. För att han var en person som både hade sin inbyggda dramatik och som med många händelser, men också mycket skratt och mycket kvickhet. Erland älskade att ställa ut. Det var livets höjdpunkt. Det var det han levde för. Han frågade alltid när det skulle bli någon utställning härnäst och sådär. Och han hade njutit väldigt mycket av att vara här nu, det kan jag tala om. Jag tänker nästan att han står här bakom ryggen och säger att ja, det är bra nu, det är härligt med musiken och sådär, men ska vi inte gå in och titta på målningarna nu? Och då får jag säga till honom att visst är han, vi ska gå och titta på målningarna. Först så måste det pratas en del och jag ska prata och sen så ska Tomo och Marie spela lite och sen så ska Anders inviga och sen ska vi gå in till din utställning. Okej, ser jag då. Ja, Erland och musiken var vi inne på. Att den spelade mycket roll för Erland. Och man kan se in i Erlands fik där någon bild där han sitter och spelar fiol i Akademiska kapellet i Lund. Och han lyssnade mycket på musik och jag minns från mina pojkår hur han spelade Stravinskis Våroffer så det dånade genom väggen. Den blev någon del av min musikaliska fostran, tror jag. Den första delen i den. Och det är som att musiken finns där i bakgrunden i hans måleri, tycker jag, när man lyssnar. Och att han arbetar på något sätt också som en musiker när han målar. Att han tar de här stora tagen som en slags ackord och som en slags grundton. Och sen så förhåller han sig till den med ett improviserande och med de toner som förhåller sig till den stora grundläggande tonen. Och så är han som en jazzmusiker nästan, att han inte riktigt vet från början vad som ska hända med den här stora bilden som han har börjat på. Utan den får växa fram efterhand. Och ibland så är det som i en sån här improvisation att det stannar upp och så går det vidare plötsligt och hittar en ny tråd. Och det kan förändra sitt innehåll och sitt uttryck, det stora i bilden. Men kvar finns hela tiden den här ja, färgen och formen som samverkar. Tonsättare och musiker behöver ha ett absolut gehör för att kunna arbeta, oftast i alla fall tror jag. Och
och konstnärer kanske man kanske kan tala om något slags absolut färgsinne på samma sätt. Och det tror jag att Erland hade. Han hade ett makalöst färgsinne och som gjorde att han fann nya vägar och att han skapade de här kontrasterna som gör bilderna synliga och minnesvärda. Under Musik i Gryt-dagarna som var i påskas så satt hans stora målning Den röde Moses, som också är affischbild här i kyrkan i Gryt. Somliga av er kanske såg den där under konserterna. Och jag hörde att många liksom jag tyckte att den deltog på något sätt. Först så kan man nog tycka att den ser ganska nästan lite obehaglig ut, lite burdus, att det är en påträngande gestalt som kommer fram när ni ser den. Men det som händer plötsligt är då när man sitter, och som många andra upplevde också, att han blir gradvis en medmänniska, den här burdusa figuren. Och att han också blir en medlyssnare, att han satt och lyssnade till den här musiken, precis som vi andra. Och det är någon sån där metamorfos som Erlands målningar plötsligt kan genomgå ganska ofta. Att man börjar i en läsart och så efter ett tag så händer någonting nytt i den. Och man får en ny tolkning, en ny ingång i den. Och så att de kräver lite tid, det ska man tänka på när man ser dem. Och det som händer då, det är att man, jag tror att det är så att han arbetar med en slags arketypiska roller, en slags grundtillstånd som kan vara antagonistiskt eller kanske förälskat eller kärleksfullt eller någonting sånt, men där man känner livets komplexitet, att ingenting går att renodla. Det är inga berättelser som man kan fullfölja i ord det här, utan det är någon slags aningar, en slags igenkänningar som man kan göra från sitt eget liv. Och det är därför som jag tror att många upplever Erlands konst som även om den kan kännas avig, så är den ändå på något sätt tillgänglig, att man kan närma sig den och ställa frågor och ha egna idéer om den. Man har alltid sitt eget tolkningsföreträde när det gäller Erlands konst. Ingen kan komma och säga att det är på det ena eller det andra sättet. Och han skulle varit med på alla möjliga sorters läsarter, kan jag tala om. Så att där finns, det är som en uppmuntran för en att titta vidare. Erland säger jag kan läsa ett litet citat förresten som jag såg som en påminnelse i Erlands fik som ligger på ett av borden där. Och det var en enkät som jag mycket väl minns för att jag hjälpte honom med att skriva ut och skicka in. Ett enkätsvar som gick ut, jag tror att det var någon konstnärstidning av något slag som skulle handla om hur man arbetade. Och då skrev Erland så här, min målning. Jag målar ett läckert fält, det blir ett ansikte och förstör det sen igen. Det ger sig av i storm, ett ansikte i storm. Det blir morgon och det blir kväll. Så sen målar jag över det obscena. Rörelse, ljud, allt kan man få in i en målning. Min målning kommer ur min dag. Och med med det som han säger nu, det är ju, han visar ju att det här är en ständigt pågående process. Han börjar varje dag med en ny målning och slutför den under dagen och kanske även nästa dag och så. Men det är den här dagsrytmen som han utvecklar med sin märkvärdiga flit och sin energi. Och det säger sig självt att inte varje dags bilder blir minnesvärda på det sättet, utan det är ju en del av det här dagbokskrivandet på något sätt för honom. Och sen är det en sak för sig då att många av de här målningarna som är lösrivna dagboksblad hamnar ute i marknaden och syns på
auktionssidor och så. Det är någonting som kan kännas lite sorgligt, men det är en del av Erlands process, det är en del av Erlands historia. Erland säger i Anders Widows film som kommer att visas här då och då, som Barbara talade om, Övermålaren från 1980. Någonting om att han pratar om sin sjukdom då. Erland hade drabbades vid 25-årsåldern av schizofreni. Men han beskriver det där senare då i den här filmen som att han drabbades av en spritt språngande psykisk förkylning, säger han. Det är ofta citerat det där, och jag tror att det har varit en slags uppmuntran för många andra som har hamnat i beråd i livet och som har kanske drabbats av psykisk sjukdom på något sätt. Att det är dels någon som kan ta det med en klackspark, så hitta den formuleringen och samtidigt utveckla ur den här problematiken också ett skapande, ett eget liv, att successivt frigöra sig ur ett funktionshinder och utnyttja det till sin fördel. Att i psykisk ohälsa så finns ju också en känslighet alltid, och ur den känsligheten så den nästan ofta behövs för att det ska utvecklas ett starkt konstnärskap, att man ur den där känsligheten hittar vägen förbi den vanliga lösningen och hittar sin egen väg framåt. Den blir skapande och kreativ. Man ska inte uppfatta Erlands konst som en sjukdomskonst, man skulle kunna tro av det här. Han är en välutbildad konstnär som gick igenom, ja, han har sin konsthögskola och Valands konsthögskola och så vidare bakom sig. Han vilar på en solid tradition av europeiskt, nordeuropeiskt måleri kan man säga, med färgromantik och expressionism och så vidare. Där finns trådar också in i svenska traditioner av västkustmålarna och så vidare. Det finns en solid grund i hans konst, och han är hela tiden en kommunicerande part i det konstnärliga arbetet. Jag kommer ihåg att den där enkäten, det var liksom en liten annan halva där han säger att han sitter i ateljén och tittar som en polishund på sina målningar. För jag är starkt kritisk också, ska du veta, har han sagt. Och man kan säga då att det finns ju den medvetenheten, så kan man säga att han var en ovanligt snäll polishund, och att en del man säger kalla fall finns kvar att även efter den polisens arbete. Men jag tror att den visar på den där medvetandet som man kan behöva när man, det som man behöver minnas när man går och ser utställningen. Här finns en tanke med det man ser, och att man själv får ta del av den tanken. Ja, så till sist så skulle jag vilja uppmuntra er alla till att när ni kommer in i husen att titta nära på målningarna, titta på färgen, hur ljusblått möter askgrått eller rostbrunt eller ockra, och se vad som händer i mötet mellan de här färgerna. Det är sånt som man aldrig ser i reproduktioner, men här i verkligheten så kan man se hur varje penselstråk rymmer sin egen verklighet. Passa på och gör det. Och därmed så överlämnar jag på nytt scenen till Tuomo och Marie.
en stund när ditt inre av mörker betänkes, när i ett avgrundsdjup minne och aning förgår, tanken famlar för sagt bland skaggestalter och irrbluss, hjärtat ej sucka kan, ögat ej gråta förmår. Endast det mäktiga väsen som solarna väckte till dans, och i vars levande kraft världarna röres ännu. Därför gläds min vän och sjung i bedrövelsens mörker, natten är dagens mord, kaos är granne med Gud. Natten är dagens mord, kaos är granne med Gud. Hör ni mig? Ja. Konstigt. Ja, nu raglar ordföranden för denna bildade förening i Konst i Gryt fram för att också komma med en hyllning. Det här blir rent av en sovjetisk akt. Bara tal och musik, bara tal och musik. Ingen konst. Jo då, det kommer. Apropå Stagnedius så kom jag ihåg första gången jag mötte Kullberg i mitt liv, och det var ingen mindre än biskopen, och det var när Fagersta kommunala gymnasium hade sin avslutsakt i Västanfors kyrka. Han var vår eforus. Ingen i Fagersta visste vad det var, men vi trodde det var liksom Guds hand över vårt ganska enkla gymnasium med ganska dåliga lärare. Nåväl, jag fick tåga fram mitt i gången till biskopen som gav mig ett kungastipendium. Alla blev riktigt matta när de hörde detta. Och det var 250 kronor. Och omedelbart inköpte jag Hjalmar Gullbergs samlade verk, som då inte kostade mer. Och jag var otroligt stolt över detta inköp,
som var bland det största jag hittills hade gjort i livet, fast jag var 20 år. Så gammal blev man på landet när man tog studenten. Och i den, en av de diktsamlingarna, så kom jag ihåg ett citat som jag tycker passar in på den här utställningen och den här akten. Det är ganska allvarligt och lite sorgligt, men det är ju alltid något allvarligt och sorgligt när man ser vad en nyligen död konstnär har åstadkommit. Det är olika känslor som spelar in. Var han galen? Var han riktigt galen? Eller var han bara lätt galen? Eller var han en stor konstnär? En betydande konstnär? Ja, det skulle jag vilja säga att han var. Och minns man hans måleri från flera utställningar, så får man liksom en livsfris som hos de stora konstnärerna som verkar länge, som man får placera in den här utställningen i denna livsfris. Där associerar jag naturligtvis till Munchs verk, men vi ska inte vara överborna, men någonting av Munch finns det hos vad heter han nu, Erland Kullberg. Och det ska ni se i teckningar, i måleri, det där geniala som dyker fram ur de ofta ganska oljiga målningarna, tycker jag nog. Ja, egentligen såg jag här som Tante Ryttenskjöld från Valköping för att prisa en hedangången konstnär. Men i själva verket är ett bergslagstroll som kommer där stormen yr och gnor. Men det är så trevsamt där folk bor, och här i dagen är det så skönt grönt allt. Och tänk den fagra prinsessan Barbara som gick här i Jons. Hon hade guldgul kingettan. Ja, det vore mat för Måns. Men vi ska inte fortsätta på dikten, utan komma ihåg att mitt i denna sommardag så blåser det på månen. Och då, vad händer det när det blåser på månen? Jo, det inkallar något stort och märkvärdigt. Och storlommen har tagit sig från boven till kyrkfön, och i själva djupet ligger malen och bubblar. Erland, Erland, Erland. Och i skyn ser vi havsörnen med ormtjusande, vad heter det? Ja, i alla fall någon fågel. Och örnar och allt möjligt. Och i buskarna så kvittrar fåglarna. Erland, Erland, Erland. På det mest söta och innerliga sätt. Och vi kommer själva snart att komma in i denna sal som nu har förstorats med ytterligare. Sal är mycket sagt, men rum. Och där får vi alltså två gånger se Erlands verk, och sen i den piffiga kaféet som är omgjort till en studiohytta, kan man väl säga, där man kan ha lite gruppsamtal kring konstnären. Och där finns det både film och bord med alla möjliga klipp och grejer, och sen underbara teckningar på väggen som man bara vill prassla med tusenlapparna och köpa, men det är inte säkert det går. Ja, jag ska sluta här, för roligare blir det inte. Och jag ska då be att få tacka Barbara och Sture för deras enorma välvilja att varje år ställa sin gård till förfogande, den gamla prästgården i Gryt. Och om ni stannar riktigt länge så kan ni få se ett societetsbröllop i kyrkan där en av våra gäster här kommer att spela triumfmarscher och annat. Efter detta så ber jag att få förklara utställningen öppnad, men jag ska ta ett uttryck, gjorde jag det ur Gullberg som Gullbergs förklädd gud? Det gjorde jag inte, men nu glömde jag nog bort det. Men lägger som, ja, nej, det blir pinsamt. Nej, man ska kunna diktcitaten utan till, och de har jag tappat bort. Varsågod och kom in. Jag öppnar dörrarna. Magnifikt, hurra, hurra.
Thank you.